Vi börjar med att visa ett lite enklare komp där vi använder bara fjärdedelar. Så här låter det. 1, 2, 3, 4. Nästa steg är att gå över till åttondelar på samma toner. 1, 2, 3, 4. Så här låter kompet som vi spelar i introt och versen på skivan. 1, 2, 3, 4. I boken så ser du tydligt vilka toner som spelas. Det är skrivet både med noter och med tabellatur. Så här låter samma komp långsamt. 1, 2, 3, 4. I refrängen kan du, om du vill, köra bara en pumpbas med grundtonerna på åttondelar. På våran skiva så låter refrängen så här. 1, 2, 3, 4. Och så här låter samma sak långsamt. 1, 2, 3, 4. I slutet höjs låten en halv ton och baskompet blir lite annorlunda. Så här låter två takter, först i tempo. 1, 2, 3, 4. Och så här låter samma sak långsamt. 1, 2, 3, 4.